användbart verktyg är Wiki. Och med den så kan alla elever göra egna Wikipedia-sidhelheter eller så skapar klassen en tillsammans. Vi väljer aktivitet och Wiki. Och därefter ska vi ge Wikipedian ett namn. Och här väljer vi om klassen gör en Wiki tillsammans eller om varje elev gör en egen. Vi stänger av redigering och börjar bearbeta. Vi börjar alltid med startsidan. Och det är den sida som öppnas när man går in på Wiki-verktyget. Första sidan kan vara en inledningssida eller en innehållsförteckning. Och för att man ska få flera sidor gjorda med Wiki så ska man använda sig av klamrar och dubbla sådana. Och då skriver man så här. Två klamrar, då till exempel spjut. Och då vi är klar så sparar vi. Och alla länkar som är röda betyder att det är länkar utan sidor fortfarande. Så vill jag skriva om spjut så klickar jag på spjut. Det skapas en ny sida och jag får börja skriva om spjutkast. Och här kan jag då skapa en länk till startsidan. Men jag kan också skapa en länk till en annan sida. Och alla kan redigera. Och i historiken kommer vi att se vem som har redigerat dessa sidor. Vi kan också lämna en kommentar.